Jag ska bli förare när jag blir stor. Kan ni det? 15 gastar på dörma kistar. Johoho, en flaska med rom. 15 mackor ut i min kista. Måste jag ha för min mage tom. 15 pirater och 15 gassar. Johoho, från det villande hav. 15 pirater och 15 gastar. Johoho, på dörmans grav.